Hej, välkommen till ett nytt Any Problem Anywhere. Jag heter Jonas och den här veckan har varit fullt med spännande händelser att tänka om. Inte minst här i Sverige den stundande eventuella bostadsbubblan. Bostadspriserna skjuter i höjden. Och vi måste göra något, säger många. Men vad gör vi? Det finns väldigt få ordentliga innovativa förslag på hur vi ska kunna hantera det. Ett förslag är från Anders Borg som säger att vi kan bygga 2-3 våningar till på befintliga bostadshus. Det kallar massmedia för ett kontroversiellt förslag. Men herrejösses, nog kan vi väl vara mera kontroversiella än så. Att tänka kring hur vi kan lösa någonting som basalt och viktigt som att ha någonstans att bo. En annan sak som jag hamnade i igår var att lyssna på presskonferensen av den relativt nya partiledaren för Kristdemokraterna. Jag tror aldrig jag hört någon säga vi har varit tydliga med så många gånger under 5-10 minuter som förut. Annie Lööf har kört med något liknande, men det här tog priset. Vi har varit tydliga med, vi har varit tydliga med, vi har varit tydliga med, vi har varit tydliga med. Så till den milda grad att i alla fall jag undrar, vad har de varit otydliga med egentligen tidigare? Och den här fasaden som byggs upp genom att påstå att vi skulle vara så tydliga, det är exakt samma fasad som Folkvagn visar upp när de visar en nonchalans inför att kunna dölja sitt fusk med dieseltesterna och utsläppstesterna. De säger, vi har varit väldigt tydliga med att vi är bäst i klassen med utsläpp i våra motorer. Vi har varit väldigt, väldigt tydliga med att vi är väldigt bra. Och det visar sig att de inte alls var. Så att vara tydlig med tycker jag mest antyder att de har någonting att dölja. Den typen av transparens är ganska spännande. Jag läste en artikel om en artist som heter Demi Lovato. Hon har valt att visa upp sig helt naken, helt näck för en tidning i USA för att som ett inlägg i debatten egentligen om retuschering och försköning av kvinnokroppen. Att visa sig helt naken på det sättet är ju inte så kontroversiellt, paradoxalt nog. Däremot hittar jag en annan artikel som kan ställas i jämförelse med den nakenheten som handlar om att en tidning i England den här är från april-maj någon gång, som tar fram att Margot Wallström har kritiserat Saudiarabien för, som hon gjorde i våras, kritiserade Saudiarabien för att vara medeltida, som ni kommer ihåg. Och den här artikeln handlar då om att vad kommer resten av världen att svara på hennes utspel. Här i Sverige vet vi att det var en hel del näringslivsföreträdare som svarade negativt. Men det artikeln egentligen handlar om, vad kommer resten av världen att svara? Kommer de att vara tysta eller hålla med? Man kan ju säga att Wallström i det här fallet valde att vara transparent och naken så att säga. Och vi kan väl konstatera att omvärldens reaktioner var tystnad, vilket är ganska talande. Det var några tankar från idag. Hoppas ni får en riktigt fortsatt trevlig dag och ses sen. Prenumerera på YouTube-kanalen och har du några frågor och problem som du tycker att det vore spännande att jag pratar om så skicka dem till mig.